alldeles nyligen nu. Det är nämligen barnen som ni såg, småttingarna, det är de allra yngsta i Antahuara. Och sen dansade de faktiskt med sina mammor. Så det är mammorna som de dansar med här. Så bara det tycker jag faktiskt är värd en applåd. Både 2 generationer på samma scen. Vi ska fortsätta med Antahuara och vi ska få se vårt sista nummer i det kulturella programmet. Efter det här numret så kommer vi att börja röja bland bänkarna här, för vi ska göra ett jättestort dansgolv. Så jag skulle vilja be er, så när det här kulturella programmet är slut, be er att börja röra på er, så kommer vi att börja flytta på bänkarna. Så ni är beredda på det. Vad jag nu ska presentera är något väldigt speciellt från Bolivia. Jag ska först och främst presentera ordföranden i föreningen Antahuara, Freddy Portillo. Buenas tardes, solamente unas cuantas palabras al terminar este acto cultural por el año 2011. Quiero decirles que con mucho miedo y con mucha voluntad, con mucha fuerza, Antahuara Bolivia este año ha realizado este festival. Ustedes saben que el año pasado hemos tenido mucha mala suerte con el tiempo y casi prácticamente este festival estaba en las puertas de desaparecer. Pero el esfuerzo de la juventud, el esfuerzo de los colaboradores como Ninel, de los colaboradores que están en las carpas ofreciendo a ustedes esas ricas comidas, gracias a la cooperación de ABF Central, la Casa de Estudios, se ha hecho posible este año. Este año no hemos podido recibir, no hemos tenido la suerte de recibir el apoyo de la comuna, ni del Kulturverwaltung, ni el Lens Kultur Nemnet, pero hemos querido demostrar que también, sin ayuda, podemos nosotros. Por eso quiero llegar mi agradecimiento a todos ustedes, a los que han pasado el viernes, el sábado y el domingo por este recinto. Los esperamos el próximo año, en la misma semana y los mismos días. Muchísimas gracias. Tack så mycket, Freddy. Kan kortfattat översätta att han tackade alla som har gjort den här festivalen möjlig i år. Det har varit en kämpig resa. Man har kämpat mot ekonomin, man har kämpat mot vädret och andra faktorer som behöver vara perfekta för att en sån här festival ska kunna uppnås. Men vi är här nu och ni är här, den bästa publiken i Stockholm just nu. Och vi ska få se det sista numret i det kulturella programmet. Jag pratar förstås om ingen mindre än Antahuara